oss här så kan man prata med Miriam, ni vet, som sitter där, min kära hustru. 100 kronor kostar platta. Men hörni, vi ska göra så här och avsluta här nu med snart så kommer det åter ljusa tider. Jag tror Christer får presentera den här. Ja, det är inte mycket mer att säga än så. Men det är... Jo, men det är... Det är lite roligt, för det är en Woody Guthrie-låt från början. Det är original. Och den heter Oklahoma Hills. Det är det. Det börjar samspel med men... Ja. Jo, som sagt, original heter den Oklahoma Hills. Så det blir ju då i direkt översättning. Snart så kommer åt i ljusa tiden. Det vet ju alla. Fastän vägen varit svår genom alla dessa år, finns det vissa saker som jag ej förstår. Man gör rätt och man gör fel i livets underliga spel. Hur man än gör får man sin beskärda del. Men snart så kommer åt det ljusa tider, då man inte går omkring och lider och funderar över allting som är fint. Snart så kommer åt det ljusa tider, om än de kanske kommer sent om sidor, men det har väl kanske också sina skäl. När jag sitter här idag och är tveksam till ett ja, tänker jag tillbaka på den tid som var. Och av allt som jag nu ser kan jag inte önska mer än att livet åter en gång mot mig led. För snart så kommer åt i ljusa tider, då man inte går omkring och lider och funderar över allting som är fel. Snart så kommer åt ljusa tider, om än de kanske kommer sent om sidor, men det har vi kanske också sina skäl. Sent om sidor, men det har väl kanske också sina skäl. Ja, det har väl kanske också sina randiga skäl. Vi tar en kort paus. Tack så mycket. Kommer snart åter.